Och det är inte bara jag som är ensam, det är många muslimer. Det är spelat loss. Inte en del av yttrandefriheten att man får bränna Koranen? Absolut inte. Men vad är värst tycker du, att någon bränner en Koran eller att folk kastar sten mot polisen för att någon har bränt en Koran? Jag tycker att det är värst att man bränner en Koran. Kommer inte tillåta er att förstöra mer. Håll era smutsiga tassar borta från Sverige. Yüksel, vad du säger om din hedersrelaterade misshandelsdom i Turkiet? Kan du förlita dig? Jag tar inte intervjuer med rasistiska sidor, tack. Det är ingen dom. Vad du säger om din misshandelsdom? Tack. Yüksel. En kommentar om din misshandelsdom. Ja, absolut. Jag ska göra det nu hos polisen när du följer efter mig. Varför rör du vår kamera? Vad tycker du att Mikael Yüksel är dömd för ringa misshandel i Turkiet? Inga kommentarer på det? En person bara ska göra det här, som allt det som det handlar om, att de kastar sten mot poliserna. Vad är det för orsak på dem? De ska visa om deras besvikelse. Men vad har polisen gjort för att förtjäna det, tycker du? Ja, det tycker jag. Varför ska de ge tillstånd till dem, en person? Och det är våra skattepengar som man använder till. Men det är ju inte polisen som stiftar lagarna, utan de ska ju efterfölja lagarna. Men de fick ju att det som de ska göra, eller hur? Är det inte som, vad heter den, staten som, eller regeringen som sitter nu, som ger tillstånd? Eller vad det heter. Så för att polisen gav tillstånd till Paludan att bränna Koranen, så är det helt okej att kasta stenar? Ja, jag reagerar på min sätt här. Och de reagerar på deras. Men vad tycker du är värst av de handlingarna? Nej, men jag säger det. För att man måste gå till grunden av orsaken. Människor reagerar olika. Jag reagerar på mitt sätt. Någon annan reagerar på sitt sätt. Är du med i partiet, Nyans? Det angår inte det. Vad tycker du om att Mikael Yüksel är dömd för misshandel i Turkiet? Nästa vecka. Jag hade tillstånd på demonstrationen. Nej, nu räcker det. Den är vaka. Vad tycker du är värst? Att man bränner en Koran eller att någon kastar sten mot polisen för att någon har bränt en Koran? Du vet, jag heter Malik. Och jag mått på honom och han bränner Koran, Rasmus. Han är inte bra. Koranen är en bra and peaceful Koran. Men jag tänker han har måste stoppa bränna Koran. Annars det Sverige, du vet, Sverige business all slut, all många människor det inte gillar på svenskarna. Därför det bränna Koran är bara Sverige. Bara Sverige, hela landet. Bara Sverige bränna Koran. Han bränna Koran. Men måste parlament and lag kommer nya, bästa. Det stoppar han Koran. Bara det är bara det jag säger. Ingenting. Jag också svensk medborgare. Men jag vill inte på Sverige han. Men måste läsa Koran också på svenska folk också. Därför är Koranen ett bra bok. Men han har bränna Koran på. Nej, men jag tänker på själva Koranen. Innehållet i Koranen, alltså vad som står i Koranen. Tycker du att man bör ta hänsyn till det i lagstiftningen? Jag vet inte säkert nu. Okay. Tack så mycket alla. Om de som stiftar lagarna måste tänka för att hur många människor är muslimer i den här världen, att kränka 1,5 miljarder människor i världen genom att bränna deras heliga stiftelse. För att ge tillstånd överhuvudtaget, då kallar jag inte det som folkrätt. Det är någonstans har Sverige missat någonting. Så jag vill inte ha mer av det. Okej, tack så mycket. Ser partiet Nyans Turkiet som ett föregångsland? Ser partiet Nyans Turkiet som ett föregångsland?
Varför rör du bort kameran, va? Vad tycker du att Mikael Yüksel är dömd för ringa misshandel i Turkiet? Inga kommentarer på det?